Sverige tar en imponerande seger mot Ryssland. Vi börjar snacka om matchen och hur du tycker att ni genomförde den. Nej, men jag tycker vi genomförde riktigt bra idag. En stor seger som vi kan ta med oss tills imorgon mot Finland. Hur känns det lite grann och vad betyder det kanske framförallt att vinna mot ett så här pass bra lag då i sista turneringen inför JVM? Nej, men alla vet ju att Ryssland är ett topplag nu. De här turneringarna och turneringarna framöver, så ja, men det är kul att vi kan ta en seger mot dem också. Två mål från dig idag, du får berätta om båda två. Börja med första. Ja, men första var ett friläge som jag gick på backen och fick upp den i nättaket. Sen andra målet, det var väl ett give and go-spel som jag tycker var snyggt och vi gjorde det bra. Det var väldigt bra samspel där mellan dig och Åhman, var det va? Mm. Ja, men han är fin. Han har hittat bra passningar och jag gillar att spela med honom. Nu är det ju avslutningen imorgon som väntar mot Finland. Har ni möjligheten att vinna tre raka matcher? Mm. Nej, men det blir kul. Kul att möta Finland i Finland och det kommer säkert bli mycket folk på läktaren och bra tryck, så det ska bara bli kul.